Han har ju en väldigt konstig roll. Han har inte levt något normalt liv. Ett uppdrag för livet, och det är mödan värt. Man har gått igenom tider, sorg och glädje, och vi har alltid hållit ihop. Enkelt, det var det inte. För mig är han alltid Carl Gustav, eller min bror. Kungens innersta krets, premiär 29 augusti på Viaplay och TV3.